vagn. Här står jag nu på bröllopet mellan min vän och min livskärlek. Jag har suttit 5 timmar på ett tåg idag och inte tänkt på någonting annat än att jag borde hoppa av och åka åt andra hållet så långt som det bara går. Ursäkta, du sitter på min plats. Jag ska också på ett bröllop. Jag borde inte ens åka på mitt. Jag är inte ens bjuden. Så du är den snubben alltså? Vilken snubbe? Så när prästen frågar om det är någon som har några invändningar så stormar du in i kyrkan. Ring henne så går jag över nästa. Nej, det kommer jag inte göra. Jag kommer inte ringa henne. Därför att ingen blir gladare än jag om de två inte gifter sig.